1546 eller 1465 eller 1463, ser här. Markus läser en bok som innehåller 420 sidor. Efter 1,5 timme har han läst 50 sidor. 1,5 timme motsvarar 50 sidor. Hur lång tid tar det att läsa hela boken? Så har du per minut kanske. Det här 1,5 är 90. Så har vi 50 sidor. Dividera med 90 minuter. Eller 1,5. Det är också okej. Okay. Vi provar 1,5 först. 1,5 timme. Så har vi 50 dividerat med 1,5. Så får vi 33,33 där. Ungefär då. Så har vi 420. Multiplicera med, nej, det här är 33,33, vad läste vi? Sidor ju. Sidor per timme behöver man. Så vi måste ha 420 dividerat med 33,33. Sidor per timme. Det har någonting att göra med SVT igen. SVT. Vår V är den här egentligen. Och vi ska leta efter. Vad skulle vi leta efter? Hur lång tid? T. Så vi måste sträckan. Kan vi tänka den här som är sträckan. Och V. Som är 33,33. Så har vi 420 dividerat med den som vi har fått. Det ska vara 12,6 timmar. Timmar. I er bok så har de omvandlat den till 13 timmar. Men 12,6 timmar. Eller om bara exakt. 0,6 gånger 60. 0,6 gånger 60. Det är 36 minuter, så har vi 12 timmar och 36 minuter. Det kan ni skriva också, eller 13 timmar som de har skrivit.